17 augusti i nådens år 2010. Eller är nåden på väg att rinna ut? Ja, det är frågor man kan ställa sig när man ser på Mellanöstern. I Matteus 24 så talar Jesus om tidens slut. Och där talar han om stridsrykten och krigslarm. Och det är just vad vi ser just nu. En enorm armada av information som kommer upp till ytan. Och det är en väldigt spänningar kring Iran och Israel. Ett av huvudskälen som anges för de här spänningarna är ju Irans så kallade kärnvapenprogram. Huruvida de nu har kärnvapen på gång. Det finns ju lite spridda uppgifter om det. Det finns rapporter från 2006 som säger att de inte alls ens är i närheten av det. Jag skickar med några länkar. Vad man ska tro är ju svårt att veta. Att veta vad man inte vet är ju inte en lätt uppgift. Man vet ju inte det per definition. Men det som är tydligt att det leder till en enorm uppladdning och spänning i Mellanöstern. Och hur den är med det så vet vi ju vad som hände med Irak. Och de beskyllningarna med massförstörelsevapen som fanns precis före invasionen i Irak. Och det här känns ju som en direkt kopia av förspelet till invasionen i Irak. Och det är lite märkligt när man nu väl inte hittade några massförstörelsevapen i Irak, så vet man också att precis innan invasionen där, en tid innan, så gick Irak ut och sa att man skulle sluta och sälja olja dollar. Och vad har det nu för betydelse? Jo, USA är ett skulddrivet land och har enormt upplåningsbehov, enormt budgetunderskott. Och om man börjar sälja olja-dollarn så är det första steget bort att använda dollarn som världsreservvaluta. Vilket innebär klart försämrad möjligheten att fortsätta med den här ohållbara linjen ett tag till då. Så man kan ju säga lugnt att USA hade mer än ett skäl att gå in i Irak. Så är det. Och det finns säkert mer än ett skäl att gå in i Iran. Krigshökarna i USA har länge propagerat för en attack för Iran. Det har pågått i år. Och den största argumentet har ju varit att just det här med kärnvapen som man är så lätt. Men här har även andra märkliga argument dykt upp i debatten. Här är ett tidningsklipp från Fox News där man hävdar att Osama bin Laden lever i all välmåga i Iran. Minns jag inte rätt så var det ju just det skälet som man gick in i Afghanistan. Så det känns ju ytterst som en sån här krok igen då. Det senaste av raden i krigshökarna som vill ha krig är FN-ambassadören, för detta FN-ambassadören sändebudet John Bolton i USA. Här är ett klipp ur Russia Today där han säger i princip att USA borde hjälpa Israel i en attack på Iran. Now, Israel could launch a military attack on Iran within the next year. That's according to John Bolton, a former U.S. ambassador to the UN. And he's now in our Washington studio with RT's Aliona Minkowski. Given that it's a very small country, given that the President Ahmadinejad has repeatedly called for Israel to be wiped off the map, and given that it would only take 2 or 3 nuclear weapons to do just that, I don't think the Israelis are going to sit back. A nuclear holocaust, a repeat of the killing of 6 million Jews in World War II is not something Israel will simply wait for. But this is a very risky move by Israel. Currently their relationship with the U.S. is probably the worst that it's been in years. A lot of people are saying that. So would they go on and do this without the U.S. backing? What would the U.S.'s role be? Well, I personally believe the U.S. should assist Israel. I think if Israel does attack, the United States is going to get blamed for it anyway. And I think the worst outcome is for Israel to strike the nuclear program in Iran and fail to destroy it or at least set it back for 3 to 5 years. Som ni kan se. Nu har det dessutom han gått ut igen den 13 augusti och sagt att eftersom Ryssland är på väg att sätta in kärnvapenbränsle i en del av de här anläggningarna så är det hög tid att attackera innan dess. För när väl bränslet är på plats så är det en väldig risk att bomba. Som det inte vore riskfyllt ändå. Men
risken då är att det sprider massa radioaktivt material vind för våg, bokstavligt talat, och med oöverskådade konsekvenser. Och Ryssland, som man kan har planerat att börja ladda in det här bränslet innan 21 augusti, det vill säga nu på lördag. Och på den punkten verkar Bolton ha rätt, för det finns flera källor på det här, bland annat tidningen Nätet, som ni kan se här, som har noterat detta. Rysslands allians med ett antal muslimska nationer, däribland Iran, är väldigt märklig. Den ger en lite kalla kårar, man tänker på Gog och Magog. Jag vill tipsa om en intressant undervisning om Rysslands roll i förhållande till de här länderna från God TV. Jag har med länken här i infoboxen. Japp. Det märkliga är att man får intrycket då av president Mouhammed Amendinjads att han inte heller riktigt vill ha fred. Och då kan man ju förlura på vad det beror på. Det jag vet är att det finns en riktning inom islam där man lutar sig mot att islams motsvarighet till Messias, det vill säga Mahdi, ska komma under väldigt svår tid. Och då är tanken att om man skapar den här svåra tiden så kanske man påskyndar hans framkomst. Och att det är ingen tvekan om att Ahmadinejad tror att det är väldigt nära förestående. Det kan man se senast i hans tal här från FN, som var rätt nyligen. A community that will be devoid of any fear, despair and privation. Such a community will soon be ours. The community promised by the great divine prophets Noah, Abraham, Moses, Jesus Christ and Muhammad, peace be upon him, is about to materialize. Let us, hand in hand, expand the thought of resistance against evil and the minority of those who are ill-wishers. Vill du se hela klippet så har jag med en länk också. Man kan tycka då att det vore ju bäst för Ahmadinejad att låta folk få inspektera så att de här krigsryktena kunde försvinna. Och anledningen att han inte gör det kan man ju bara spekulera i. Jag kan i grunden bara se 3 anledningar. Antingen att man faktiskt vill ha krig. Eller att man har kärnvapen och vill dölja det. Eller 3 är någon sorts stolthet. Och det vore ju olyckligt då. Men det kommer i alla fall leda till krig. Så alla de 3 alternativen är ju precis lika dåligt. Det verkar som Iran förbereder sig allt mer på krig. Han gick ut den 29 juli, presidenten alltså, och sa att han förväntar sig krig med USA inom 3 månader. Även Fidel Castro på Kuba har gått ut och varnat i samband med det här med att en kärnvapenkatastrof är nära förestående. Och spänningen har ju nått en väldigt hög nivå. Och det är ju faktiskt det faktum, om man tänker efter lite grann, att USA är på väg att dra sig ur Irak. Så om man ska kunna attackera Iran, åtminstone från Israels håll, så måste det ske inom den närmaste månaden. För sen har inte USA kontrollen över Iraks luftrum längre. Och ytterligare en intressant nyhet som vi kan se här, det är ju att Iran har förberett sig så pass mycket att man redan har grävt massgravar. Det här kanske är skrämselpropaganda, men ändå det visar vilken spänning det är. Man har grävt massgravar för amerikanska soldater. Det som också är otäckt är ju att den här blockaden som FN håller på med, det kan verkligen leda till otäckt, för Iran har lovat att vedergälla om den träder i kraft, och USA börjar inspektera skeppen, och det är massa militärskepp i Gulfen här, så att om det inte blir USA eller Israel som attackerar så kan det slå eld ändå. Och då är frågan om det här är den konflikten
vad som händer om det blir en konflikt här. Och enligt John Bolton så är det ju, så tror han att det kommer resultera i en attack på Israel tillbaks. That a nuclear Iran would be an existential threat to the state of Israel. I think they've got to come to the point of decision, and fairly quickly. But what about a retaliation from Iran? How large scale could this really be? You know, the Iranians have threatened all kinds of things, closing the Straits of Hormuz, cutting off oil exports. All of that, I think, is very unlikely. I think the most likely response, although you never can tell with Iran, but the most likely response would be to unleash Hezbollah and Hamas to attack Israel. So that's obviously a very significant, complicating factor in the Israeli decision-making process. Oavsett om det skulle vara USA som anfaller. Men de är inga oskyldiga duvungar heller. De har ju ganska hårda handskar. Men då får man komma ihåg att de ständigt befinner sig i krig. Omgärdade av folk som vill kasta dem i havet. Bokstavligen förgöra dem. Som har det kvar i sin grundlag, i sin konstitution, i sin uttalade vilja. Så det är inte så lätt att vara avspänd om man bor i Israel, om man säger så. Så att jag funderar, kan det här vara förspelet som leder upp till det som beskrivs i Jesaja 17:1? Nämligen att Damaskus blir en grushög. Ja, vi får väl se vad som händer. Over and out.